Hej, välkommen till Vimentis. Mitt namn är Michel Laporte-Gordon och jag är vd på det här bolaget. Vi har exklusiva försäljningsutbildningar nu under hela våren som kommer. Och vad som skiljer våra utbildningar kanske mot många andra är inte att vi kommer att tala om massa nya saker eller ge er några magiska silverkulor som löser alla era problem. Men det vi däremot har på Vimentis är att vi har en enorm erfarenhet från marknaden. Vi är ute varje dag och det vi föreläser om, det gör vi också själva hela tiden. Våra utbildningar bygger på inspiration, energi, engagemang och framförallt hur vi kan skapa långsiktighet. Så oavsett om du är egen företagare eller om du jobbar som säljare eller om du faktiskt är en blivande entreprenör, se till att kika igenom våra utbildningar och ta gärna en kontakt med oss. För är det någonting vi är riktigt bra på så är det att skapa tillväxt för dig och ditt företag. Hoppas vi ses snart.